Men hallå, Krilla, vad är det du har på ryggen där? Det är hängslen. De ska vara så. Inte bara hängslen. Ser något helt annat. Nej, vad är det för knep? Budskap av något slag. Va? Det står detta? Dela. Del. Äntligen. Va? Är det här något som ni, du och ditt gäng ligger bakom? Ja, alltså, äntligen har det börjat sprida sig. Det kommer snart vara spritt över typ hela världen kanske. Vad är det som sprider sig? Ja, men ert konstverk som ni har. Ja. Har inte det ett budskap? Budskap och budskap vet jag inte. Det är mer liksom att det är ju en grej vi gör tillsammans. Precis, tillsammans. Och det betyder ju att... Ja, det betyder att folk kommer hit och så delar de med... Ja, men det är inte dumt det här. Jag fattar hur du tänker nu. Exactly. Budskapet är att dela med sig. Ja. Men hur kan vi göra för att sprida budskapet över hela världen då? Jag har lite idéer. Om ni kommer här, för att ni har ju en buss. Ogärna. Fullproppad med grejer. Kom här, nära nu. Nej. Du är så söt. Dr. Ringel. Berätta nu hur vi ska sprida budskapet. Där inne, ni såg lite bullar där inne. Just det. Bullar. Man kan lite spritz. Det är jättebra. Men varför måste det vara så hemligt hela tiden? Här ska du få en budskapsbulle. Alltså jag börjar gilla det här med budskapskonsten. Det är perfekt om man till exempel vill dela med sig av ett budskap som är dela. Ja, då skriver man det på en bulle. Och så delar man med sig. Så är budskapet spritt över. Kringland är det. Alltså, nu har budskapet börjat spridas överallt. Kolla här. På stan, en person som går runt med delarskylt. Vi har en skylt som står på backen på gatan. Aha. Vi har en delarskylt på ett träd som bara står där hela tiden. Alla kan så se den. Alla kan läsa det som går förbi. Och på en staty. På foten på någon staty. Exactly. Alltså, det är det här som är så fiffigt och bra med konst. Att man kan liksom... Antingen vill man kanske berätta om en känsla man har. Exakt. Kan man göra det om konst. Eller något man tycker är viktigt, ett budskap. Kan man göra som vi gjorde nu. Eller kanske man bara vill avbilda något som är vackert.